Hej och varmt välkommen till Patriks flöjtskola. Här står jag bredvid ett väldigt trevligt flöjtställ ifrån Möck. Som jag har beställt ifrån Fridmans musik i Örebro. Nej, Vingåker var det, Vingåker. Alla flöjter är inte här idag. Jag har tre flöjter som jag tänkte gå igenom lite mer noggrant. Vi kan börja med den här svarta som är en träflöjt. Den ser ut så här. Jag vet inte om ni ser det. Det fokusen hinner inte med här. Träslaget är Ibenholz. Ett väldigt fint träslag. Och väldigt dyrt och väldigt vackert. Och väldigt fint ljud att lyssna på. Den här flöjten är väldigt gammal för mig. Jag har haft den sedan 90-talet i alla fall. Så den är väl, och det kan jag också säga en hel del, när de flöjterna vårdas väl så kan de också bli väldigt, väldigt gamla. Den här flöjtmodellen heter Alt Flöjt. Och den har en väldigt mjuk och fin ton. Och när man då har spelat in en flöjt väldigt väl och har gjort det som man ska göra och värma upp den här handen innan och sådana här grejer så kan man verkligen få fint ljud och ton. Altflöjt var det här, eller är det här? Och det mest vanligaste flöjten, det är ju då som man säger blockflöjt eller sopranoflöjt eller sopranflöjt menar jag. Den här är en plast från Mauhauer och den är i plast och fördelen med plast är ju då att man kan spela i vilket väder som helst. Man behöver inte värma upp den på ett speciellt sätt. Man kan liksom bara ta fram den och bara spela i princip. Och det är bra. Nackdelen är väl då att man kan inte få så mjuka toner. Plast kan vara kanske så vass i tonen. Så att den låter så. Och det är den mest vanligaste flöjt som man kan tänka sig. Det var ju då blockflöjt eller sopranflöjt. Och om man då spelar sopranflöjt och ska bara spela på tenorflöjt så är det alltså samma toner, alltså samma greppsättning. Det här är också en plast ifrån Toban. Inte världens bästa, men om man bara ska ha det till stämmor och sådana här saker så fungerar det alldeles utmärkt. Och den har en väldigt mörk ton och den har då med två sådana här klaffar här. Jag vet inte om ni ser det. Men klaffar. Jag tycker inte om det. För att man kan röra dem. Och det låter lite så här när man spelar. Man kan köpa tenorflöjt utan klaff. Som är precis som allflöjten. Då, med en vanlig sån här. Men det är också en teknik- och spelvarningssak. Kan man väl säga. Ska vi se om han är med mig. Det är inte säkert. Ja, plastflöjt. Och återigen, plast är väldigt bra. Men man får inte den här levande stämningen om man spelar på träflöjt. Alltså träflöjt har ju också alltså, den möjligheten att stämma om sig lite grann. Man kan alltså stämma om en träflöjt inte stämmer. Så kan man alltså stämma den lite med hjälp av blocket, man kan knacka lite och man kan liksom finna lite och sådär. Men en plastflöjt är ju stämd och då är den stämd som den här. Va? Det här är ju då bara tre flöjter av alla som jag har. Sen den här stora pinnen här, där ska det stå en basflöjt. Och jag trodde att basflöjten var alltså samma greppsättning som altflöjten. Och det var det ju. Men jag trodde att det var som C-flöjten, den här flöjten.
Men det var liksom inte så som jag trodde. Och sen har vi då en minneflöjt som har samma som Alfred som heter Sopranino. Det är många som förknippar med piccolaflöjt. Men piccola är tvärflöjt. Men det heter alltså då Sopranino när det gäller blockflöjten. Sen att den minsta heter då Gardklein. Det är tyska och en liten flöjt tror jag att den kan stå för. Den är väldigt, väldigt, väldigt hög och väldigt, väldigt kraftig. Och den finns också alltså både i plast och i trä. Och jag har en i plast från Yamaha. Den använder man ofta för att då göra höga stämmor. Kanske betona med melodin en oktav högre upp och så vidare. Det är i alla fall en hel del av de flöjter som jag har. Tack att du har tittat och jag hoppas att vi ses igen. Hej!